Feivel, den ensamme ryttaren. Så, du stämmer din för Julien, pappa? Bara utifall att de ber mig spela på Ostfestivalen idag, mamma. Du spelar nog, pappa, vare sig de frågar eller ej. Den där ostkakan luktar underbart, mamma. Du vinner säkert det blå bandet. Det gör jag nog inte om det saknas en liten bit. Åh, det blir inte bra. Jascha! Hur ska jag någonsin bli färdig om du stökar till så där? Pappa! Jag trodde att Feivel skulle se efter lilla syster. Det skulle han. Och, men vart har den pojken försvunnit den här gången? Han närmade sig tyst det vilda odjuret och förberedde sitt drag. Den ensamma ryttaren spanade in vildkatten framför sig. Wow, vilken grej! Där är ju vildkatten! Tämja dig, ditt hungriga odjur! Oh! Juhu! Yeah! Skyndare, Chula. Jag börjar tröttna i armen. Jag är nästan där, boss. Bara lite längre ner. En spindel! Mer? Vad är det här? Jag såg faktiskt fram emot en grillad kyckling till middag, men nu verkar det som jag får nöja mig med en muslingskanapé istället. Kom tillbaks, din lilla gnagare! Tusen! Det var nära. Förlåt mig, Feivel. Jag kände inte alls igen dig. Men kom ut nu, så skakar vi hand och gör upp som... fina herrar. Chula, fort! Lunchen ligger där inne och väntar. Kom, musen, musen, musen! Kom, musen! Fångad! Trafiken i den här stan är outhärdlig. Så, var var vi? Kom tillbaks, säger jag! Vem gjorde det? Ja, vem gjorde det? Här! Partner. Feivel, var har du varit? Mycket intressant. Nu vet jag vad jag kan få tag på lunch precis när det behagar. Det här är... Jag tycker jag ska återhålla dig undan från våran gränd-wall. Ja. Nu kom du och avbröt min middag. Och jag avskyr när sånt händer.
Ja, han avskilar champagnen. Håll tyst, Lem. Ja, håll tyst. Vet chefen. Men är det inte William hans charmanta stryka kattvän? Vilket tillfällighet. Jag letade precis efter er, mina herrar. Det verkar som om vi har ett gemensamt problem. Nämligen ordentlig föda och hur man erhåller den med minsta möjliga ansträngning. Det råkar vara så att jag har en plan. Förlåt att jag är sen, Buckaroo, men jag var upptagen att fånga med en vild katt. Fyfel, du hade ett jobb att sköta, eller hur? Men istället går du ute och dagdrömmer igen. Men pappa, jag bara... En dag, Fyfel, kommer din fantasi att sätta dig i riktig knipa. Ja, pappa. Kom nu allihopa. Vagnen är här för att ta oss till Ostfestivalen. Bra, vänner! Verkar som en mycket smakfull ostkaka där i, fru Muskovits. Tack så mycket, Cyrus. Jag hoppas det. Och hur mår familjen Smythe idag, Linus? Som vi brukade säga, Australien är en friska som nätkärnor. Hej, som Fyvel. Vad säger som åker på julen? Ja, visst! Får jag, pappa? Får jag? Det går nog bra, Fyvel, så länge du håller ett öga på Yasha. Åh. Okej. Kom nu! Kors, jag glömde mitt ensamma ryttare lasso. Jag måste tillbaka och hämta det. Hoppla på det! Ingen fara, Yasha. Jag kommer i fatt. Jag försäkrar att era pengar är väl använda. Min musmakningsturné i Green River kommer att finnas kvar som en av de bästa stunderna i kulinarisk historia. Vad är det du vill ha sagt, Wall? Jag menar att vi kommer att äta möss tills vi dör. Men vad väntar vi på? Efter det, mina herrar. Mina herrar? Tack, boss! Är inte du, dummer? Vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Är det någon där ute? Snälla, hjälp mig! Pappa? Hjälp! Jag är här! Nej, vad är det som händer? Vad gör ni för någonting? Fyvel, kompis! Var är allihop? På semester, va? Stan är övergiven. Människorna är borta. Hela stan åkte till Ostfestivalen vid Harris Meadow och jag missar vagnen. Menar att du är ensam hemma? Förstår du inte, Tiger? Det var meningen att jag skulle se efter Yasha. Men nu har jag svikit pappa igen. Hörru, inga problem. Vi letar efter dem. Kom igen, Five. Alltså, vilket håll ligger Harris Meadow? Jag vet inte. Ja, du vet vad de säger. När mössen är borta dansar katterna på bordet. Hallå! Tänk att vi har hela stan för oss själva. Jag vet. Vi kan leka katt och råtta leken. Ja. Du har en... 1-1000. 2-1000. Okej, okej. Var kan jag gömma mig? Oh, det ska bli ett ställe som man aldrig letar på. Där vi är det. Där hittar han mig aldrig. Vilken bra idé. Oh, jag tar tillbaks. Dålig, dålig idé. Och Five. Tjoho, Five. Jag är fast. Okej, vad gör du där nere? Oj, Five, det är otroligt. Du låter precis som kär i William. Åh, hej, så
naglar. Jag menar, hejsan, grabbar. Jaha, Polan. Vi kom hit för att äta möss. Vad har du gjort med dem? Möss? Det finns inga möss här omkring. Möslöst. Åh nej, de har tiger! Åh, jag önskar att pappa var här. Jasha, var är din bror? Fievel! Var är du? Jag letade nere vid floden, pappa. Han var inte där. Jack här säger att han såg Fievel springa tillbaka till huset strax innan vagnen åkte. Och han kom inte ut igen. Åh, det betyder att vi lämnade honom i Green River och vagnen återvänder inte förrän det blir mörkt. Ja, ingen fara. Vi kommer nog hem på något annat sätt. Det är inte rättvist, pappa. Medan vi oroar oss för Fievel är han troligen någonstans och leker med en där tiger. Nej, nej, åh nej, snälla, vi tar livet av mig, avsluta, snälla. Jag kan inte, se åt honom och sluta. Det räcker nog, tills vidare, Chula. Då sa din mus i en gulmagad kattdräkt. Jag tänker ge dig en chans till. Var är mössen? Ja, har redan sagt det. De är inte här. Alla har lämnat stan. Åk på picknick. Hedersord. Så alla mössen är borta. Om du har lurat mig, Caterwall, kommer strimlen av din päls och ligga härifrån till Botil. Äsch, mina herrar. Det här börjar bli tröttsamt. Den här patetiska ursäkten till kattdjur kommer uppenbart med undanflykter. Helt rätt! Och han ljuger också! Det finns möss här, och jag kan bevisa det. Jag måste hjälpa tiger! Så, vad skulle en ensam ryttaren göra? En god karl har jag alltid sitt lasso redo! Mina herrar, jag har inget mer att tillägga. Jag sa att det fanns möss i Green River, och det här är mitt bevis. Det är inget bevis. Det är Fievel. Nej, det är middag! Mawa, alla tiders godis med naturliga fruktsmaker. Nu är den här, Bratz. För första gången finns nu Bratz på DVD och video. Ge upp era lantisar! Mina män har omringat det här stället! Minsan! Då tycker jag att vi öppnar dörren och bjuder in dem hit. Fievel, du klarade det! Vilken grabb! Ja, men känner jag Caterwall rätt så kommer de riva hela stan när de letar efter oss. Så, vi lämnar också stan. Har jag rätt? Fel! Den ensamma rytaren springer aldrig ifrån problem, partner. Det är dags att kämpa emot! Är du säker på att den är sjödugling, Cyrus? Det kan jag sätta en känguru på! Med en kanot som den här kan vi jaga krokodiler i vildmarken.
Nå, vad var jag när vi blev så våldsamt avbrutna? Jag är trött på ditt kissekatsnack, Caterwall. Allt omkringspringande har gjort mig otroligt hungrig. Så här är min plan. Vi delar på oss. Visst, så vi kan omringa dem. Jättebra idé, chefen. Vad säger jag? Strålande. Okej, nu tar vi dem. Hör du, kom in, boss. Nej, Chula. Spring iväg och skräm några möss om du vill. I måndag även en eller tre, men jag måste ta en kort kattlur. Över min döda kropp, Wall. Du tog våra pengar och nu ska du förtjäna dem, annars. Å andra sidan så älskar jag faktiskt jaktens tjusning. Okej, tjeje. Sänk ner den. Kom igen, skunken! Sätt igång! Jag snackar med dig, pälsboll! Det blir två ute! Officer, tre, ta bort fyra, blir sju. Vänta. Vad gör jag? Jag är ingen bra på matte. Ni har nog lärt er en läxa. Fajbo, se upp! Gå in och skräm ut honom, Wall. Sen ska jag göra slut på eländet. Jag avskyr det här springandet lika mycket som du gör, Fiver. Jag lovar att om du ger upp så ska jag göra det fort och smärtfritt. Jag är inte färdig med dig än, Homre. Nu är måttet drogat. Jag tar min lur nu. Din värdelösa nolla. Jag får väl ta hand om det här alldeles själv. När jag lägger vantarna på dig, musen, då ska jag... Min katt! Vill du mumsa på en mus? Fortsätt så till hjälp. Vad säger som en som är lika stor som du? Jaså, Charlie, du var med en stor råtta. Jag visste att du var en fegis. Hur går det för mig, Five? En mus i din storlek kan jag smaska på i en vecka. Tiger, vi har fått problem. Vi har fått problem, din dubbelspelande. Oh, Five. Spring iväg! Åh, du din! Nu har jag dig, ostigare! Ah!
bara gyttja i munnen, partner. Du glömde allt bort mig, lilla Lurvis. Nu är det middagsdags. Du, Fireball, kom hit, fort! Har folk slutat knacka på dörren? Pappa! Fireball! Fireball, din mor blev sjuk av oro. Vad hände med dig? Ja, jag trodde jag skulle hinna hämta mitt ensamma ryttaren Lasso, men förlåt att jag svek dig, pappa. Men det viktigaste är att du mår bra. Vi var rädda att katterna tog dig. Katterna? Lyssna på mig nu, Pilgrim. De kom från ingenstans. 5 stycken. Det var ett hemskt slagsmål. Mina röken skingrades, var stan redan. Och jag och min trotjänare var de enda som höll sig på benen. Åh, Fireball, vilken otrolig historia. Vad ska jag egentligen ta mig till med dig?